De skjuter rätt ut i Vättern. De kan ju inte skjuta på oss. De skjuter rätt ut i det här området där vi är nu. Rulla ut den svenska flaggan så de ser att vi är svenskar. Det kan vi faktiskt göra. Ja, för säkerhets skull. Men kolla här. Då är vi på väg. Ja, herregud. Vad gott. Det är den 18 juni 2025. Klockan är 7:30 på morgonen ungefär. Någonting, ja, kvart i kanske. Vi sov i båten i natt i vår hemmahamn Domshamn. Så vaknade jag ju tidigt för jag är ju, sov vid 4 stack jag. Och Helena hon sov. Det är en liten tradition vi har. Sova i båten, sticka iväg. Det har inte hänt någonting. Lite faktiskt har det hänt. När vi kom ut i hamnen så slog jag på autopiloten och den bara körde åt helt fel håll. Fasen, jag fattar ingenting. Ja, men jag tryckte och grejade lite på lite olika knappar där och det funkar ju inte. Så tänkte jag startar väl om. När man ringer support, datasupport, så säger man så här: har ni startat om datorn? Det stör mig. Det är jobbigt, för det har man alltid gjort. Men jag startade om. Det hjälpte ju inte ett skit. Autopiloten styrde helt fel. Så kompassen till autopiloten sitter i akterhytten i garderoben där. Och lite dumt så har jag satt ut ett USB-laddningsuttag. Jag tänkte inte på det när jag satte dit det, men nu sitter det där. Och ibland så stör det, så tänkte jag, men jag kanske gick ner. Och då hade jag några grejer på laddning där. Så då tog jag ur dem, upp, slog på autopiloten. Nej, funkar inte. Styrde helt väck. Jaha, vad gör vi nu då? Men då kom jag på. Jag har tagit med en USB-högtalare. Och den har jag ställt jättenära kompassen. Vad har vi i högtalare? Jo, en jättestor magnet. Så det var inte så konstigt att inte den autopiloten ville vara med. Eller kompassen var det som inte ville vara med. Så undan med den. Tuffare. Var autopiloten. Tjoff, tjoff. Och sen dess har vi inte rört ratten överhuvudtaget. Det går som tåget här. Vi är snart i Hjo. Och det händer ju inte så mycket på Vättern. Inga båtar, inga öar. Ja, Visingsö hade vi ju, men ja, det är som det är. Men vi ska upp till Karlsborg. Kanske glider ända in till Forsvik idag och lägger oss där. Vi får se lite. Planen för i år då, det är ju att vi ska gå ut Göta kanal i västerut, Karlsborg, och så går man till Sjötorp och så då är man i Vänern. Från Sjötorp över Vänern ner till Vänersborg. Och det är också en sån här segerresa, jag tror det är 60 distans. Och det är jättefint på Vänern, men när man ska någonstans typ till västkusten, då vill man ju dit. Så det brukar man vilja tuffa iväg, göra den ganska raskt. Vi hoppas att vi inte har motvind för mycket. Det är ju risken där. Det är ju, om det blåser sydväst, vilket det oftast gör, så blir det ju mer eller mindre rakt i näsan. Men vi ska inte ta ut det eländet i förskott. Väl i Vänersborg så blir det ju Trollhätte kanal. Och efter det blir det Göta älv. Göta älv är ingen favorit. Nej, det känns, det brukar vara rätt segt. En hel dag på Göta älv är det ju. Nu kommer det lite vind här igen. Vi är direkt här 6,5. Det är perfekt. Så ska det vara. Aha. I alla fall, Göta älv, där den är gjord, så är vi ju i Göteborg. Därifrån får vi se. Det är lite... Vi vill gärna komma lite till Danmark och frågan om vi ska pipa över till Skagen. Det får ju vädret bestämma, men det finns lite på önskelistan. Kanske inte blir så, vi får väl se. Men Läsö, Anholt, Danmark, där går det väldigt, väldigt trevligt. Sen går vi runt Sverige, ner söderut, runt Ystad och så upp på andra sidan. Med tar vi kanal österut till Motala och sen Motala på Vättern hem. Det ska ta max
6,5 veckor tror jag är det till vi börjar jobba igen. Men det brukar gå lite fortare. Det är 3:e gången vi gör den här runt Sverige-turen. Och kan verkligen rekommendera det. Det är supertrevligt. Man får sträcka ut lite. Man får ju segla långt. Och man får både ö, hav, skärgård, lite Danmark. Bornholm har vi inte varit på någon gång. Det skulle vara väldigt kul, men också Gotland. Nu låter det precis som det här är bara förflytta sig. Så är det ju inte riktigt. Det tar ju tid, men vi får väl se. Det finns många ställen som är favoriter. Gotland, Bornholm har vi aldrig varit, så det vore väldigt kul. Anholt, favorit. Läsö, jättefin. De här små hamnarna, Appelkås och vad heter den där stenarna, Elina? Alestenar, vad heter den hamnen? Ja, den hamnen där, Alestenar, den är ju jättefin. Ja, det finns mycket. Och man får se en stor del av Sverige, så det ska bli kul. Det tar ju en vecka att komma ner i varv och jag har lite jobb att göra med mig som jag måste få till. Men sen brukar det komma ner i varv riktigt ordentligt. Om man är här och nu. Ja, det är härligt. Jag börjar klippa mitt öra här. Varför jag pratar om jobbet så fick jag till lite direkt. Ja, det är väl bäst jag gör något annat nu då. Får göra det. La felicidad como una luz fugaz, un instante que se va, que se va. Trato siempre de pensar en el ahora, quiero estar. La vida es lo que se da. Es un instante que se va. Nej, men om man tar det från början så har ju du är ju skeppare på den här båten. Och om man tar det från början så har du suttit där nere i salongen och haft möte. Jag har haft kommandot här uppe och styrt och sett till att det har funkat. Vi är utanför Karlsborg. Jag hör att det är kulsprutesmatter från land. Och tänker att oj, vi är ju militärområde här. Så då frågar jag skepparen om han har koll på vad vi är i för område. Ja, men då är det ju idag mellan 9 och 16 där vi är som de har militärövning. De skjuter rätt ut i Vättern. Jag kan inte skjuta på oss. De skjuter rätt ut i det här området där vi är nu. Rulla ut den svenska flaggan så de ser att vi är svenskar. Det kan vi faktiskt göra. Ja, för säkerhets skull. Vi har en distans kvar till skjutsolen är slut. Då har vi glidit igenom hela. Det mojnar ju också så det går ju saktare. Det är inte så fort nu. Det är bakläxa på det. Jag tar inte åt mig något av detta. Nej, jag kan väl erkänna att det ska du inte behöva göra. Nej, men det var ju inte bra. Tänk om det står någon grönklädd när vi kommer fram. Det kan du göra det. Undrar de Men det kostar inte de har VF-at oss. Ja, undrar hur de böteslapparna ser ut. Herregud. Jag kände det när jag satt med ryggen mot land. Jag fick ett nackskott snart. Jag har aldrig kollat det någon gång, tror jag. Och vi har ju klarat oss.
skulle kunna hjälpa till lite, men jag har ju fått gå och Ingmar Berg. Då är det inne på, vi är på konditori. Soldathemskonditoriet. Soldathemskonditoriet, ja. Här är våra nya cyklar som vi har köpt. De är ju super. Jättenöjda är vi. Ja, första turen. Jag drömmer ju sådana här små våta drömmar. Jag skulle ha en Brompton-cykel. Du har orange och jag har blå. Varför är mitt styre mycket lägre än det? Men de är ju lika stora. Nej, men det är de väl. Jag kanske står högre upp. Ja. Ja, men då är vi ju i Forsvik, Lena Lind. Yes. Blåser som skam gör Ja, det. det gör det. Och så är det frånlandsvind om man ska ligga på den sidan vi ligger. Ja, vi kanske ska byta sida. Ja, men då blir det svårt att komma ut. Det är liksom Ja, hur man än gör har man rumpan bak. Ja, Det är ja. Ja. Lugna sig. Nu ska vi lösa ut kanalbiljetten. Det blir bra. Helena Lind. Ja. Vi skulle göra lite notering också i era anteckningar, för vi har köpt. Vi åker ut på denna sidan och så åker vi in på andra sidan. Hur menar Vi du? åker ut denna och sen åker vi runt Sverige och sen åker vi in hem. Och då när du bokade så sa de att vi skulle säga till här att ni skulle göra en liten notering att vi åker. Jag tror inte det behövs göra något speciellt då. Om ni bara ska igenom sanden runt. Eller får man? Ja, jag ska bara kolla så här. Har vi kort där eller? Ja, nu har vi kort där. Toppen. När kan man åka båt? När som helst. Ja, vi kan Kan vi köra. bara köra fram då? Ja, vi ger er grönt. Ja, Men vi kan vända på slussen om ni typ tänker åka nu. ja Vi gärna. åker därifrån och dit. Ja, då gör vi det. Då kollar vi efter den gröna lampan. Ja, perfekt. Tack. I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light. No one thought we could ever make it. Didn't know time could move so fast. Går det bra? Years later and I'm still Okej. Ja, vi har kommit. Vi har åkt så. Så. Och nu är vi i Vassbacken. Ja. Och då kunde man tycka att vi skulle åka över sjön, ut. Ja. Nej. Från Platen han bestämde att vi skulle åka norrut. Nej. Och sen ska vi åka. Nej. Det var en konstig sträckning. Det här kanske är ett berg här eller? Tror du? Ja, men man har ju sprängt. Det är väl jättebra med berg. Då blir det ju naturliga kanaler. Det kanske blir ännu mer slussar. Ja. Hade vi varit med och bestämt så hade det ju sett annorlunda ut. Ja, det är ett mysigt ställe det här Vassbacken faktiskt. hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me, of our love. She gon' love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me, of our love. She gon' love you like summer 15. Can't see myself without you now, it's overdue. Try to go our separate ways, but I come back, it's true. Maybe we're both missing out on life, playing by the rules. What if I'm changing for the better because of you? Hold tight, 'cause I know the Ja, visst. Hur bra som helst. Vi seglar på Vänern och glider på neråt här mot Mariestad. Men det ska vi bara köra förbi i planen. Och så tror vi att vi tar natt i Spiken.
En liten fiskegrej där. Fint väder. Hade en fantastisk midsommar igår. Slussade hela dagen. Vi filmade lite, men det minneskortet pajade. Så nu blev det inget med det. Det finns en klassiker där på midsommarafton som Helena brukar säga. Vad är det du säger, Helena? Att det vänder. Midsommardagen är dagen kortare än natten. Ja, så nu vänder det. Nu är det bara full fart mot eländet. Så kan man säga. Men en fin dag på Vänern, det är inget snack om det. Det är lite byigt så vi går med fokusstol. Vi trodde att det skulle vara ännu mer byigt, men det kommer och går. Så kommer lite vind. Så det här blir alldeles utmärkt. Jag tror att vi kommer få ta lite maskin här sen när vi kommer ner till Mariestad. För då ska vi gå lite mer mot vinden. Får vi se. Jag tror inte det kommer funka då. Det är en jättesmal farlig där och kryssa den går inte. Vi kryssar ju inte ändå, Elina. Nej. Nej, det är inte vår stil. Hold tight inside you're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. About my love, she gon' love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. About my love, she gon' love you like summer 15. Gon' love you like summer 15. Like summer 15. Ja, nu är vi i Spiken. Och jag körde in i bryggan. Jag tog sats. Körde alldeles för fort in. Missade att ta bojen. Blev stressad. Kunde inte bromsa. Pang in i bryggan. All the blame on me. Men stegen blev lite böjd. Jag tror inte det är någon jättefara. Men tråkigt. Det kunde ju bra man kunde lägga till ordentligt. Alltså, vi pratade lite om att vi skulle lägga oss på svaj. Men det är så jäkla grunt. Viken där utanför, det var bara 2,3. Tunt. Vi sticker ju 1,95 eller 1,90. Det är lite marginal, jag vet inte. Ja, men nu är vi ju på gång igen. Vi lämnade Spiken strax innan 7. Och vi stod ju lite på botten där så att vi fick trycka oss ut där. Men det gick bra. Vi fick ta lite sats bakåt. Ungefär som jag tog sats inåt igår. Smänkte på bryggan. Jag fattar inte varför jag ska köra så fort för. Jag inte behöver det. Det blåste ingenting. Och så kör jag för fort. Så jag inte hinner ta bojen. Det är så värdelöst. Riktigt dumt. Så vi slängde in stegen i bryggan. Den fick sig en liten kyss kan man säga. Annars så är det en underbar morgon. Vi har ostliga vindar idag. Det är inte så vanligt att det är ostliga vindar, men det är det idag. Och det ska vi dra nytta av. Vi ska bara ta oss ut i skärgården. Och så ska vi glida på ner till Vänersborg. Ska vrida till sydost sen. Får se om det blir Spinnaker sen. Kan bli spirad Genoa eller så blir det bara Genoa och stor. Vi får se vad energin räcker till idag. Men
har ju släpat med mig spinnaken så att den borde man ju använda den någon gång. Vi får se. Vackert är det, som en sommardag. We can do better. We could be chasing dreams. We know what's right, and we know how it feels. Yeah, we can do better. We can make a change for real. Yeah, we can do a lot better. We can be facing fears. We know what's up, and we know how to get there. Yeah, we can be stars. We can be the best. Just put us to the test and we'll show the world there's another way. If we just try a little every day, we can make it better. Yeah, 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 yeah. We can do better. Nu så tar vi seden lite En vi kommer. fredagkväll. En helt vanlig fredag.